sitter jag med Perlin från Publit. Vi har precis spelat in en podd. Vad tyckte du om det? Det var jättekul. Ja. Otroligt roligt och inspirerande. Roliga samtal om massa olika saker. Så att, ja, superkul. Och berätta om Publit. Vad är ni för någonting? Publit är en produkt, en mjukvaruprodukt, en mjukvara för att göra det enklare att sälja och publicera böcker. Våra kunder är förlag, men det kan också vara vem som helst som vill ge ut en bok. Så att digitalisera bokbranschen, revolutionera den och få bokbranschen att tänka på vad bör man göra när man ger ut böcker i en värld som i allt och i mångt och mycket håller på att bli helt digitalt. Just det. Och jag tycker, där får man säga, ni håller ju verkligen på att förändra en bransch och har liksom håller på helt revolutionera den. Mm. Och du ska ge några tips till någon som ska ge sig in och sånt där och säga så här har vi möjlighet, men det kommer krävas liksom beteendeförändringar, nya affärsmodeller. Vad är liksom grundtipsen för det? Första tipset är lyssna. Lyssna. Och det andra tipset är överlev. Vad menar du med det? För varje dag du överlever så ökar dina chanser. Ja. För varenda dag som du överlever med din produkt och din idé så kommer dina chanser att lyckas öka. För att för varje dag som du överlever så hinner du träffa mer kunder, lyssna, förstå. Överlev en dag till och ge inte upp. Det är ett tidsspel. Det tar tid, ja. Tiden är allt. Just det. Det tycker jag låter som en bra livstips generellt. Mm. Överlev och lyssna. Ja, det kommer man nog. Och vill vara med och liksom förändra den här branschen så jobbar Publit, kan man säga. Absolut. Ni söker utvecklare. Och, vi söker utvecklare och människor som vill vara med och förändra en bransch i Sverige och i hela världen. Så. Ja, det är faktiskt kul. Gör det. Gör det. Och lyssna på podden.